All right, då har vi problem nummer två i det här geometriprovet. Det är version 2 av geometriprovet vi har fortfarande. I det här problemet så ska vi räkna ut en vinkel i en symbol. Det här är en symbol som finns på rymdskeppen som håller på att ta över jorden. Och vi ska räkna ut vinkeln här. Vi får reda på att de här två linjerna här, de vita linjerna, de skär varann i cirkelns mittpunkt och med rät vinkel. Det ska vara spetsigt där. Och då kan vi använda något som heter randvinkelsatsen för att räkna ut det här. Vi har nämligen en cirkelbåge här. Och vi har en vinkel som går in till mitten från den cirkelbågen. Och en vinkel som går ut till cirkelns rand från samma cirkelbåge. Och då säger randvinkelsatsen att vinkeln här inne, den som vi är ute efter, den är dubbelt så stor som mittpunktsvinkeln. Så då skulle man kunna skriva så här. Här är det ganska viktigt hur man motiverar, så jag tänker skriva det här utförligt. Enligt randvinkelsatsen är randvinkeln x, kan vi kalla den, så får de markera. Där är x. Hälften av mittpunktsvinkeln. Y. Så får jag markera den också då. Y. Y är lika med 90 grader. Så x är lika med 45 grader. Och sen så får du skriva ett svar. Svar. Vinkeln är 45 grader. I ett prov så har du lite mer plats här än vad jag har. Men det här är den motivering som jag liksom tycker att man ska ha med randvinkelsatsen. Och man ska liksom markera vad är det för vinklar jag använder här egentligen. Det var det. Vi ses i nästa uppgift. Hej då!